Tjena allihop, Jogix här. Jag ber om ursäkt för att jag inte har lagt upp några videor den senaste tiden nu. Kanske senaste veckan har jag bara lagt upp 2 videor istället för 3 och så. Det är på grund av att jag snart slutar skolan, sista året på gymnasiet, så jag är väldigt stressad nu på slutet, så ja. Jag har inte haft tid att ladda upp helt enkelt. Och nu tyvärr hade jag inte tid att spela in en commentary så här när man pratar i bakgrunden. Så jag har gjort en speedrun typ. Jag brukar göra dem på min engelska kanal ibland när jag inte har tid och spela in helt och hållet. Jag brukar göra dem för Speedy Games. Så jag hoppas ni gillar det ändå. Thank you.
Tack för att du tittade. Glöm inte att gilla videon för mer Survival Games. Och jag ser er i nästa video.